Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Det här är en adventskalender ifrån märket Camilla Pil, som är ett norskt märke. Och vad jag tror, och jag är tyvärr inte insatt nog, så är Camilla Pil en influencer från början som har startat sitt eget hudvårdsmärke. Och den här adventskalendern finns exklusivt, tror jag, i alla fall i Sverige på Lyko. Jag har inte sett den någon annanstans, och det är där jag har köpt den. Den kostar 990, men vad jag har förstått det som, så är det i stort sett bara full size produkter i den här lilla busen. Vi ska se om jag kan få av den här sliven. Jag kanske får använda lite våld. Jag är ju inte den som är den. Ja, det satt klistrar här. Jag tyckte att det var lite svårt. Men den är jättefin och den kommer så här som en liten bok helt enkelt. Oj. Det verkar vara lite sheetmasks kanske. Vi ska se. Den här ser i alla fall super fin ut. Jag tänker att vi ska öppna den tillsammans. Jag vet inte riktigt vad det är med ljuset idag. Jag tror att det är solen som gör att det är väldigt väldigt ljust, men jag hoppas att ni ser någonting i alla fall. Den är super fin. Jag tror att jag får nästan sitta lite så här som en bok och ta ut luckorna en och en liksom. I lucka nummer ett då, den här Camilla Pil, så är det en sheet mask. Det är deras 24K Gold Collagen Face Mask. Det är en radiant och glowy sheet mask helt enkelt, som är mer som en gelbaserad, så att den är inte ett pappersark som man sätter på, utan det är gel då. Och man har den på sig 20 minuter, passar bra i kylskåpet. Spännande. Jag har inte testat någonting från det här märket, så det mesta av det här kommer jag nog faktiskt att behålla och testa. Den här har bland annat niacinamid i. Spännande, kul med den sheetmask tycker jag. Jag hoppas dock att det fortsätter med lite större produkter, för det är ju inte ett, jag kan ju lägga det här framför mig, inte en jättebillig kalender liksom. Ska vi se här om jag kan hitta. Här har vi en till som är lucka nummer två då. Oj, ni kommer se den där hela videon, det är ju jättestörigt. I lucka nummer två så är det ytterligare någonting sheetigt. Det är en sheet face mask med acute tiger print. Det är en brightening sheet mask som har coffee bean, extract, licorice och vitamin C. Ser verkligen ut som en skört liten tiger på framsidan. Super spännande. Som sagt, jag vill gärna läsa mer om det här märket, men det verkar som ett ganska högkvalitativt märke. Och den här verkar vara gjord i Korea. Det är alltid bra tycker jag när sheet masks är gjorda där de kommer ifrån liksom. Då ska vi se om vi kan hitta lucka nummer tre. Lucka nummer tre är en kartong. Ska se här om jag kan. Åh nej, det här är sån här omöjliga att få ut. Okej, vi gör så här då. Jag lägger ut dem här, jag orkar inte hålla på. I lucka nummer tre så är det då en kartong. Den känns ganska tung, så det här är nog någonting roligt. I den så har vi deras Deep Cleansing Cream Foam då ifrån Camilla Pil. Och det här är ett rengörande skum med en milt exfolierande effekt som avlägsnar orenheter utan att påverka hudens naturliga fuktighet. Älskar flaskan, det är sån här typ foil eller så här. Ja. Även den här är tillverkad i Korea, jag vet inte varför det är. Det betyder väl egentligen ingenting, men i mina, liksom i min bok, så tycker jag om när koreansk inspirerad hudvård också är gjort i Korea. Men det kanske bara jag. Spännande i alla fall, Deep Cleansing Cream Foam. Nice, jätte nice faktiskt. Lucka nummer fyra är även det en liten sheet mask, tror jag. Och det är en cute panda print sheet mask. Och det här är alltså Camilla Pils calming och moisturizing sheet mask. Den har honey extract, lavender flower water och chamomile. Alla saker som jag tycker om. Och den här då ger en intensiv återfuktning efter 10 minuter. I like it. Jag hoppas inte vi får några fler sheet masks, fast jag tror att nummer 8 också är en. Lucka nummer 5, även den här. Här står det The Perfect Party Prep. Okej. Okay. Åh, en till sheet mask. 24 karat gold under eye collagen patches är det här, och det är deep puffing och calming. Än så länge vi har alltså fått 4 av 5 luckor är masker av något slag.
Och det gör mig lite besviken för att det står liksom så här, de marknads vad det som 12 full size bla bla bla. Men jag skiter, du kan ju inte göra en icke full size sheetmask liksom. Eller ja, det kan du väl, men ni fattar. Spännande i alla fall. Det är inte så att jag inte är taggad. Jag hoppas bara att resterande kan leverera lite mer. Plumps och moisturized lips. Den känns också jättelätt. Ja. Det här är deras 24 karat gold collagen lip mask som är moisturizing och plumping. Det är samma sak som de andra grejerna, jag kan liksom inte säga så himla mycket. Det står på alla att de är nice att ha i kylskåpet innan för lite kylande effekt. Ger fuktighet och plumpar upp dina läppar. Lämnar ett silkeslent och pussbart resultat. Vilket spännande. Nummer 7 är dock en större kartong som är lite tyngre. Och i den så är det en till rengöring. Okej, okay, nu har vi två. Det här är Facial Cleansing Gel with Hyaluronic Acid. Det här är alltså en rengöring som effektivt tar bort daglig smink och orenheter. Den har laxäggextrakt, känd för att förbättra skadad hud och dess anti-age. Spännande. Alltså jag har ingenting emot rengöringar. Jag tycker bara att det här är väl lite... Av de få sakerna vi har fått så har vi bara fått rengöringar. Alltså vi är halvvägs igenom, vi har bara fått rengöringar och sheet masks. Och det är inget fel på det. Vi får väl se vad som gör med sig i framåt slutet. Det är väldigt fina produkter hittills. Det är väldigt så. Men ja. Nummer 8 är ju då också en sheet mask skulle jag gissa. Och det här är deras sheet mask with a cute unicorn print. Och den har hyaluronic acid och lotusextrakt. Man måste definitivt gilla sheet masks om man gillar den här. Om man vill testa det här märket. Kan jag säga. Öppnade jag i fel ordning? Nej, det där var 8. Då är det här 9. Och i nummer 9 så tror jag. Det här är deras 24 karat gold peel off mask. Och den här har vi fått i någon annan kalender. Jag behöver inte säga vilken det är. Men vi har fått den i en annan kalender så jag har redan sparat den här till mig. Men det här är i alla fall deras peel off mask. Och jag är ju egentligen inte så big fan av peel off mask. För det kan skada huden om man inte är försiktig. Men spännande ändå. Jag älskar att det står, det är inte mat. Ät inte. Oj då. Men roligt, full size ansiktsmask. Definitivt bättre än en till rengöring. I lucka nummer 10 så har vi, ska se, deras multipurpose balm beauty moisture boost intensive skin repair. Så det här är antagligen en lite tjockare universal balm som ger en intensiv hydrering och skydd för att förbättra huden och ge en strålande glöd. Det livet lever ju jag. Undrar om de här är tänkta, de här är lite samma färg fast de är inte riktigt det. Spännande vad de har tänkt, men det är i alla fall en för all skin types. Much exciting. Lucka nummer 11 som är den näst sista luckan. Där i är det någonting i en kartong. Det är deras Ultra Moisturizing Lip Balm. I love me some lip balm. Det är ju en av de sakerna som jag köper allra mest. I alla format, alltid. Just nu använder jag typ bara de här, jag har en annan färg i den här men jag har packat ner den. De här balm.comsen ifrån Glossier. Jag använder dem natt och dag. De är helt fantastiska. Men jag älskar att testa nya läppbalsam. Jag ska bara se om jag kan komma in i den här lilla jäveln. Oj, satan vad svårt det var. Jag får använda 7 verktyg. Jag ville se hur den ser ut. Ooh, so lax. I love it. Superfin verkligen. Ultra moisturizing lip balm. Älskar läppbalsam. Det går alltid här. Full size. I love it. Och så har vi den sista som inte är så tung. No. Nej. Fy fan vilket antiklimax. Det sista så fick vi ett hårband. Mm. Det kan vi prata om. Alltså, det är inte nödvändigtvis en dålig kalender. För att jag vet att märket inte i sig är jättebilligt. Men det här känns inte så roligt. 5 stycken sheet masks. Ett hårband. 2 rengöringar, en mask, ett balm och ett lipbalm. Det är inte en dålig kalender. Det är en 12 dagars, men den kostar 1000 kronor. Och jag tror att jag hade blivit ganska besviken om jag hade köpt den här för 1000 kronor och fått så här mycket plotter liksom. Jag förväntar mig ändå lite mer när jag, det är liksom så här, åh, full size, bli, och de marknadsför det så himla mycket så.
Absolut inte en dålig kalender, men det finns definitivt bättre. Om du inte är jättesugen på att testa märket, för då finns det ju jättemycket roligt här som ni kan testa liksom. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen så tycker jag att vi hörs igen i min nästa video. Ha det så bra, hejdå!